Är det bra nu då? Fräck. Jag tycker du ska bara gå och sätta dig liksom. Mm. Den här videon är dedikerad till min bok som jag släppte den här veckan som heter Skara kannibalens dotter. Och den här boken handlar då om min barndom, uppväxt och mina tonår. Varför den heter Skara kannibalens dotter är för att min pappa kallas för Skara kannibalen sedan 2010 då han begick ett av Sveriges mest omtalade mord. Och sedan dess har jag varit Skara kannibalens dotter. Så i den här videon så tänkte jag svara på lite frågor angående boken, angående min relation till min pappa, alla funderingar som ni har. Och sen även läsa upp lite kommentarer, både negativa kommentarer och positiva kommentarer. Let's go! Let's go! Hur känns det sen du gav upp kontakten med din pappa? Saknar du honom? Det är klart att jag saknar min pappa. Jag tror att även om han inte skulle finnas, även om jag aldrig hade träffat honom, oavsett vad, så tror jag att man alltid saknar att ha en förälder om man inte har båda två. Att jag saknar ju att ha en pappa liksom, rent generellt. Men sen så saknar jag ju honom som person också, hans fina sidor. Det skriver jag också om i boken. Det finns faktiskt ett kapitel som handlar om, det heter Det fina hos en mördare, det här kapitlet. Och där skriver jag om min pappas fina sidor och ja, det fina hos honom som jag minns liksom. Så det saknar jag. Ibland kan det vara jobbigt att tänka på honom. Ibland så tänker jag inte på honom alls. Men ja, ja, det är klart jag saknar min pappa. Så är det ju. När du tänker på din pappa, vad tänker du om honom? Vet att ni inte har kvar kontakten. Alltså, när jag tänker på min pappa, då tänker jag, jag undrar vad han tänker. Jag undrar vad han gör. Jag undrar om han saknar mig. Jag undrar om han tänker på min son. När jag tänker på min pappa så tänker inte jag att han är en mördare. Eller att han... jag tänker inte på alla hemska saker han har gjort. Utan jag tänker på... Jag försöker sätta mig in i hans huvud typ. Vilket är väldigt svårt. Men jag tänker ofta på vad han tänker på. Hur känns det att hela Sverige har tillgång till din historia? Det är väldigt svårt att svara på. För mig känns det typ inte alls. För att jag har väldigt svårt att greppa att hela Sverige faktiskt har tillgång till min historia. Till och med när folk skriver att de har läst min bok och liksom gör kommentarer om boken så fattar jag liksom inte att det är min bok som de pratar om. Jag fattar inte att det är min bok som de har läst. Jag har väldigt svårt att greppa att min historia är ute och därför vet jag inte riktigt hur det känns, typ. Hur lever du idag? Idag, alltså livet som jag lever idag jämfört med livet jag levde för bara något år sedan är verkligen som natt och dag. Alltså idag är jag ju främst lycklig och mår bra och har en familj. Jag strosar inte runt på gatan neddrogad och alltså är nära på att dö varje dag. Utan idag så jag lever väldigt rent skulle jag vilja påstå för det mesta. Och jag dricker inte, jag röker inte, jag tar inga droger. Jag är väldigt nöjd med det livet som jag lever idag och är stolt över det livet jag har byggt upp för mig själv och för min familj. Har din mamma rädsla för din pappa än idag? Detta är en fråga som jag känner att det är inte min plats riktigt att svara på den. Utan att om min mamma någonsin vill ställa upp och svara på frågor så får hon göra det. Det är ingenting jag vill svara på. Vad är du mest tacksam över från din barndom trots allt du gått igenom? Alltså jag tror jag är tacksam för allting. Det finns ingenting som jag är mer eller mindre tacksam över. För jag är tacksam över allt jag gått igenom. Jag är tacksam för mina trauman och allt sjukt jag har sett. Och alla mina erfarenheter. Det finns ingenting som jag känner att jag är mer tacksam för. Självklart är jag jättetacksam för typ min mormor som visade mig vad trygghet verkligen var och kärlek var när jag var liten. Och
även min mamma. Men jag är också lika tacksam för alla hemskheter jag har fått gått igenom, för att det har ändå gjort mig till den jag är idag. Och jag tror att allt som har hänt har behövt hända för att forma mig till den jag är idag, forma det livet jag har idag. Jag skulle inte ändra på någonting. Och jag tror att om jag hade ändrat på någonting, även om det är litet, från det förflutna, så hade jag inte suttit just precis här där jag sitter idag. Så jag är tacksam för precis varenda sekund som livet har gett mig. Kan man lyssna på det någonstans? Man kan lyssna på den på alla olika ljudbokstjänster som finns. Jag tänkte läsa upp lite kommentarer som jag har fått på TikTok främst. För det är där jag har fått mest respons på alltihopa. Jag är ingen person som tycker om att lägga min energi eller mitt fokus på negativitet. Men just i det här fallet så tycker jag att det är viktigt att det lyfts fram hur någon som mig kan bli bemött i såna här fall. För att jag vill uppmana andra människor som känner sig manade och beredda att också våga berätta sina historier och våga inspirera andra. Jag vill att vi liksom ska visa varandra att vi inte är ensamma. Och då tycker jag det är bra att veta med sig att det finns sådana som kommer kommentera elaka saker och inte kommer hålla med om det du gör. Så därför kommer jag välja att läsa upp lite sådana kommentarer, och jag vill verkligen poängtera att jag tar inte åt mig på något sätt av någon negativ kommentar. Utan det är bara för att lära som jag väljer att ta upp dem. Det är många som till exempel skriver att jag vill kapitalisera på min fars brott, att jag ska tjäna pengar på det här och hit och dit. Och alltså, jag kommer ju vara Skara-kannibalens dotter oavsett om jag väljer att skriva en bok om det eller inte. Oavsett om jag väljer att gå ut med det eller inte. Nu hade jag valmöjligheten att skriva en bok som jag har förhoppningar om att den ska inspirera andra och lära. Och att jag också kan få en ekonomisk fördel, en ekonomisk vinst av det, så att jag kan ge min son det han behöver och alltså försörja min familj, eller att min familj och jag kan påverkas positivt ekonomiskt av det som jag har gått igenom under hela mitt liv. Så mycket som jag har lidit och så mycket som har hänt, att det kan komma något positivt ur det. Det förstår inte jag varför det skulle vara något negativt. Mitt mål har alltid varit att inspirera och vara den där människan som jag hade behövt när jag var tonåring eller när jag var liten, som vågade stå upp och inte skämmas för sin bakgrund. Och, ja, jag vet att jag hade känt mig mindre ensam då, och nu vill jag vara den människan för andra personer, och att jag kan få vara det och även få gynna min egen familj. Jag förstår inte problemet med det i alla fall. Så det är mina tankar kring den typen av kommentar. Du pratar som om du är stolt över din pappa. Detta är på video som jag har lagt ut på TikTok där jag helt enkelt berättar att min bok ska släppas typ. Och jag är stolt över mig själv och jag är stolt över boken, och det är kanske det som utstrålar lite grann i de här videorna. Och det är absolut inte så att jag på något sätt skulle vara stolt över min pappa. Sen, de som jag verkligen vill lägga min energi och fokus på, det är ju er som faktiskt har skrivit så mycket fint till mig och spridit er positivitet och kärlek och ljus till mig.
Och det har hjälpt mig så sjukt mycket den här tiden, eftersom att jag faktiskt inte har mått så bra sedan jag släppte boken, utan jag har faktiskt mått ganska dåligt. Det är inte för att jag ångrar mig på något sätt eller så, utan det är nog mer för att jag... Det är så mycket förväntningar som har byggts upp genom dessa 3 år och så händer det nu. Och så, det är väldigt mycket blandade känslor. Så jag vill verkligen bara tacka er så mycket för att ni har spridit er kärlek till mig och skrivit så snälla och fina saker till mig. Det har gett mig så mycket kraft och styrka och motivation. Ja, det är i alla fall det är er som jag väljer att fokusera på. Jag vill läsa upp några fina kommentarer som jag har fått. Ja, men det är jättemånga som skrev att jag är stark, att jag inspirerar. Alltså, i alla fall, jag kan inte läsa upp allting. Alltså, det är ju till 99% fina kommentarer jag har fått och till 99% kärlek. Och då skulle det vara helt sjukt av mig att fokusera på det är väldigt få negativa kommentarerna. Jag vill tacka er igen för allt fint ni säger och tack för att ni läser min bok, tack för att ni lyssnar på den, tack för att ni tar er tiden att göra det och sprid den om ni kan. Mitt mål är att den här boken ska hamna hos dem som behöver läsa den, hos den där tonårstjejen som befinner sig i mörkret, som har haft en kass uppväxt, som har föräldrar som inte är bra, som har föräldrar som missbrukar, som sitter i fängelse, som, alltså vad som helst, som lider av psykisk ohälsa, vad som helst. Jag vill att den här boken ska hamna hos de här personerna, för att jag tror och vågar hoppas att den ska kunna inspirera någon. Och om det bara är en människa så hade jag, då hade boken fyllt sitt syfte och det hade varit det bästa någonsin. Det är därför jag skrev den här boken. Boken finns i alla fall att köpa på bokus.se och på andra sidor också säkert. Och den finns att lyssna som ljudbok på alla olika ljudboktjänster som finns. Så tack för att ni vill hjälpa mig sprida mitt ord. Tack för att ni tittade på den här videon. Och jag hoppas att ni vill fortsätta följa med på min resa genom det här. Den galnaste resan i mitt liv antagligen. Tack så mycket. Jag hoppas att ni mår bra. Och ja. Puss och kram. Glöm inte prenumerera. Och gilla. Och dela. Och slå på den klockan. Peace, love and understanding. Nu finns min bok Skara kannibalens dotter att köpa online och i butik och även som ljudbok.